Hej och välkomna till avsnitt 132 Idag ska vi prata om Försvarets materielverk FMV och Det handlar om en militär händelse eh, som vi i Sverige benämner som Estonia katastrofen. Jag fick i morse klockan 4 minuter över åtta ett mejl från FMV. Hej FMV har mottagit detta och dina tidigare mejl i frågan. FMV har ingen ny information eller mer att tillföra i ditt ärende. Med vänlig hälsning den hemliga registratorn på FMV. Svaret jag fick i morse handlar alltså om ett brev som jag ställde till generaldirektören Göran Mårtensson. Och då är frågan, är det Göran som svarar så här att han vet ingenting om någonting eller vem är den hemliga svararen? Brevet då, som jag skickade till generaldirektören Göran Mårtensson <coughs> lyder som följer. Hej Göran, Åsa Myrberg heter jag. Jag förlorar min pappa i samband med en militär händelse som berörde ett svenskt militärt fartyg på Östersjön kvällen natten 27 till 28 september. Ja, ni vet ju vad jag skriver. Jag skriver ju samma i stort sett hela tiden. Och eh, ja, ni kan läsa själva om ni är intresserade. Det här är första sidan. Och här är då andra sidan. Och jag slutar då så här. Eh. Jag undrar nu om du kan se till att jag kan få ta del av all dokumentation gällande den militära händelsen i katastrofen som FMV kan tänkas ha. Kanske kan jag ja då få möjlighet att förstå lite mer om vad min pappa drabbades av som gjorde att han absolut inte får begravas. Nu vet jag i och för sig att jag inte får ta del av sekretessbelagda handlingar och jag vet också att alla handlingar gällande min fars död är sekretessbelagda. Jag vet också att kungen eller statsministern har lagt allt gällande både orsaken och själva mörkläggningen under något som då, en grundlag då, ovillkorlig tystnadsplikt. Så jag förstår att det är svårt för folk att berätta någonting. Min förhoppning är ändå att du kanske kan ge mig någon form av upplysning så att jag kommer lite närmare den verkliga sanningen. Stockholm den 12 januari i Sanningen och Rättvisans år 2024. Och svaret är, jag får då av den här hemliga registratorn eller då om det är generaldirektören, det vet jag ju inte. Det är att FMV har ingen ny information eller mer att tillföra i mitt ärende. Det, det är allt jag får veta. Då blir jag återigen förbannad. Det är mycket vrede och ilska som gör att jag överhuvudtaget orkar hålla på med de här ärthjärnorna till myndigheter. Då skriver jag så här. Hej igen FMV. Jag har inte bett om någon ny information. Den militära händelsen som berörde ett svenskt militärt fartyg vilket bidrog till, Estonia, till att Estonia exploderade eller sjönk och att min pappa dog eller försvann och därmed förbjöds att få begravas hände alltså för snart 30 år sedan. Det är ganska länge sedan. Vad jag bad om är att få ta del av all dokumentation FNV kan antas ha gällande denna händelse som i Sverige betecknas som Estonia-katastrofen. Det vill säga både de allmänna handlingarna och de inte allmänna handlingarna. Detta handlar alltså om en omfattande mörkläggning som pågått i snart 30 år. En form av mörkläggning för mig personligen av min egen pappas död eller försvinnande. Mörkläggningen som bland annat utförs av svenska staten i samarbete med Svenska kyrkan och svensk media är enligt mig att beteckna som ett fruktansvärt brott, inte enbart mot oss anhöriga, utan mot hela världens befolkning. Ett brott mot mänskligheten. Det är på inget vis okej att svenska staten är den som hittar på en konspiration, ett skådespel, för att lura hela världen. Det är att beteckna som en kriminell handling. Får jag som anhörig, anhörig, målsägande, inte ta del av några som helst handlingar gällande denna militära händelse som ledde till min fars död eller försvinnande så vill jag ett överklagningsbart beslut gällande detta från FMV. Jag har få prata med generaldirektören Göran Mårtensson men inte lyckas få tag i honom eller hans sekreterare. Kanske ni kan be honom att ringa upp mig? Stockholm 15 januari i Sanningen och rättvisans år 2024. Hör och häpna, en Jessica Halleus ringer upp mig. Hon är sekreterare till generaldirektören Göran Mårtensson på FNV. Hon uppger att Göran Mårtensson är på utrikesresa, tjänsteresa utomlands. Alltså. Och Hon säger att hon ska prata med Göran och han kommer tillbaka, hon kommer träffa honom på måndag och hon ska be att han ringer upp mig. Problemet med det här är då att jag fick ett svar från FMV och då frågade jag henne om det var från Göran Mårtensson eller vem det var som svarade det här. Och då ville hon ha kopia på brevet för hon hade inte sett det. Och jag svarar och skickar de här kopiorna till henne. Hej Jessica, varmt tack för ditt samtal idag. Jag sände detta brev till generaldirektör Göran Mårtensson den 12 januari 2024. Svaret jag fick av honom eller någon annan hemlig person, då skickade jag då det här patetiska svaret. Är detta ett svar Göran Mårtensson skrivit till mig som anhör, anhörig eller vad är det för patetiskt svar? Ska verkligen en myndighet, institution, organisation svara en anhörig på detta sätt? Jag vet inte vad Försvarsmakten eller FMV egentligen är för någonting. Kanske en myndighet eller är det en institution? Det låter som om man pratar med de anställda där. FMV har aldrig någonsin gett mig någon som helst information under de tre decennier denna mörkläggning pågått. Varken någon gammal eller ny. FNV har aldrig tillfört något överhuvudtaget vad gäller mitt ärende att jag vill begrava min pappa. Beklämmande att se vilket oprofessionellt beteende. Jag vidarebefordrar även det svar jag sänder tillbaka till FNV idag. Vidare vidarebefordrar jag de automatiska svar man får från FNV. men som aldrig, alltså aldrig verkställs i och med att man bara får patetiska svar om att FNV inte verkar veta någonting om någonting. Det gick några minuter så ringde en annan kvinna upp från Försvarets materielverk. Hon heter Maria Gutensparr. Henne har jag pratat med förut och hon har ju försökt få mig att kontakta marinverksamheten inom FMV. Men de vägrar ju svara så det var ju onödigt. Eh, Maria Gutensparr, det här är också jättekonstigt om ni tittar då, då är hon arbetar hon inom ställföreträdande juridik och säkerhetsstaben. Vad är då den ordinarie juridik och säkerhetsstaben? Vad tog de vägen? Hur kan man göra en helt ny stab som är ställföreträdande? Väldigt, väldigt konstigt. Och hon är då chef för juridikavdelningen ll.m på Försvarets materiellverk. Hon ringer och är ledsen över att registrator skrev så Väldigt underligt svar och hon sa så får inte förekomma inom den här institutionen. Utan de ska sköta sig ordentligt och inte hålla på så. och sen, Det här är ett jätteroligt samtal och jag spelade också in det så jag kan någon dag om ni vill höra det, för det var komiskt. Hon försöker ju då, och det här är också spännande för nu förstår jag att det hade ju varit lättare om Maria Gutenspar ringde till mig och sa jag får inte berätta något, allt är under sekretess. Men nu inser jag att det är ingen som får säga det, utan de ska liksom låtsas hitta på något annat. Det är också fascinerande. Hade jag jobbat på FMV och någon hade frågat varför de inte får begrava pappa, då hade jag ju sagt att det är sekretess, din pappas död är sekretessbelagd, så jag kan inte svara. Men de här människorna spelar då dumma idioter, Alltså låtsas att de inte fattar någonting. Och Nu är hon ju ändå chef för juridikavdelningen så man borde ju ha någon form av hjärna om man nu är anställd i en sån myndighet. Men hon spelade då dum i huvudet som alla andra människor som man kom i kontakt med. Det slutar då med att jag vart arg. <laughs> Såklart, att sitta i 20 minuter och prata med någon som låtsas inte fatta någonting. Hon visste inte vad historien katastrofen var, hon visste ingenting och det var så länge sedan och det var så långa kilometer i arkivet och jag vet inte allt människan hittar på. Nu fick jag då ett mail från henne efter vårt samtal. Hej! Efter vårt telefonsamtal idag uppfattar jag att du vill förtydliga din begäran till följande. Och Det här är ju också skrämmande. Jag har begärt att få ta del av all dokumentation som handlar om -katastrofen. Och Hon vill att jag ska uppge om jag vill ha dokumentation om försvarsuppfinningar, om ubåtar, om Och Hon fattar inte att jag arbetar inte inom Försvarets materielverk. Jag är alltså en anhörig. Det förstår hon inte. Utan jag måste uppge är det en försvarsuppfinning så måste jag uppge vilket år de hittar på den. 1975 och om den då byggdes om den 28 september 1994. Och är det ett signalspaningsfartyg som de har köpt in år 1983 så måste jag veta vad det heter. Och jag blir arg, alltså jag vet ju inte. Jag vill ju begrava pappa. Men då börjar hon då, ska försöka få att jag säger något. Och då sa jag, det är inte mitt problem, det är ditt problem. Jag får det här då. Hej! Efter vårt telefonsamtal idag uppfattar jag att du vill förtydliga din begäran till följande. Du vill få ut alla handlingar rörande marina materielsystem som FNV kan ha haft på Östersjön, provturer eller annat samt pågående leveranser via fartyg på Östersjön mellan den 26 och 28 september 94. Är det upp, rätt uppfattat? Vänligen då Maria Gutensparr. Maria beklagade sig över att FNV hade så stort arkiv. Det var kilometer långt och hon tyckte det var jättejobbigt att gå där och leta efter det jag ville veta. Jag erbjöd mig då att komma dit och leta själv men det får man inte för hela arkivet är sekretessbelagt. Det var ju lite komiskt också. Jag svarar då Maria så här idag. Tack för ditt samtal. Som jag förklarade för dig så är jag inte anställd varken av FMR, FRA, FOI eller någon annan myndighet institution innefattande namn med försvaret. Jag är inte heller anställd av Försvarsmakten. Jag är alltså en anhörig som vill begrava min pappa. Jag erbjöd mig själv att komma in till FMVs arkiv och själv söka på de handlingar FMV har som gäller datumen den 26 till 28 september 1994, i och med att du, själv, du sa att ert arkiv vad gäller dessa datum är kilometerlångt. Dessvärre fick jag inte komma till ert, ert arkiv eftersom hela arkivet är sekretessbelagt. Så jag har alltså ingen möjlighet att själv leta upp handlingarna gällande det som orsakade min pappas död. Det är liksom det som är problemet i hela ärendet. Så ni förstår att jag skriver då som att jag pratar med en ettåring nu. Nu är vi på den nivån av intelligens. Vidare uppgav jag även att eftersom jag inte är anställd av något som berör försvaret, militären, krig och fred och På grund av att min pappas död lyder under sekretess, ovillkorlig tystnadsplikt och rikets säkerhet så kan jag, av helt naturliga skäl, alltså inte helt enkelt veta vad det är jag söker. Hade jag vetat vad jag söker så hade staten aldrig kunnat mörklägga det. för Då hade ju alla vetat vad det är staten mörklägger. Det är just detta en mörkläggning handlar om. Ingen ska få veta vad man mörklägger. Jag begär alltså att få ta del av all dokumentation, oavsett var det rör, som jag antar FNV har gällande något som utspelar sig på Östersjön mellan den 26 till 28 september 1994 då min pappa misste sitt liv. Stockholm den 15 januari i sanningen och rättvisans år 2024. Maria sa nämligen till mig att jag måste berätta då vilken ubåt jag söker, vilken signalspaningsplan jag söker, vilken signalspaningsfartyg, vilket signalspaningsfartyg. Ja, jag ska berätta för henne vad, det är, vad min pappa dog av. Alltså jag ska berätta orsaken till att pappa dog. Nu kan jag ju inte det eftersom det är sekretessbelagt. Så varför sitter Maria Gutenspar och låtsas att hon inte förstår? Alltså, hon låtsas att hon är dum i huvudet. Vad är poängen med det? Varför kan inte Maria Gutensparr eller någon annan inom den här, det här kungariket Sverige helt enkelt bara säga att det är sekretessbelagt? Jag får inte berätta varför du inte får begrava din pappa. Hur svårt kan det vara? Otroligt svårt! i den demokratiska rättsstaten Sverige. Där säger vi ingenting. Tragikomiskt är ju då att samtidigt som jag sitter och pratar med den här chefen för juridikavdelningen, Maria Gutensparr och sekreteraren till generaldirektören, eh, vad hette hon då? ska vi se. Jessica Halleus Och bägge två är jättearga på registrator som svarar så otrevligt så att jag tror att det är generaldirektören som svarar. De är arga på den här registratorhemliga mannen. Eller kvinnan. Och samtidigt då som vi sitter och <gör> diskuterar det här då kommer ett mejl till mig från registrator. Igen! <gör> Hej! FNV har tagit del av denna och era tidigare e-post. Ja, det skrev de ju klockan åtta redan. Vi har ingen ny information i frågan än vad vi tidigare meddelat och avser inte vidta några ytterligare åtgärder i ärendet. Nej, tänk, va. De sa det klockan åtta och sen måste de säga det en gång till klockan tolv. <laughs> Trots att de här två tanterna då är arga på den här registratorn som svarar helt fel. Allt är ju så fruktansvärt hjärndött. Så man blir faktiskt mörkrädd. Nu är det här Försvarets materielverk. Vad är det för form av institution egentligen? Och vad har de för människor anställda på den här institutionen? Jag svarar då FMV. Hej FMV! Problemet är att ni aldrig under snart 30 års tid har lämnat någon information. Varken gammal eller ny så att säga. Därav kan ni ju helt enkelt inte vidta några ytterligare åtgärder i ärendet. Ni har ju aldrig någonsin vidtagit några åtgärder under de snart tre decennier, så ni kan ju inte låtsas att ni skulle börja vidta någon åtgärd nu. Jag begär att få ett överklagningsbart beslut på att FMV vägrar vidta några åtgärder överhuvudtaget Få komma till rätta med denna fruktansvärda kriminella handling som det innebär att mörklägga Europas värsta katastrof i modern tid. Tänk om FNV hade haft moral och medkänsla och försökt gjort allt i sin makt för att vidta åtgärder för att denna kriminella handling omedelbart skulle få ett stopp. Så fint det hade varit. Men icke. FNV orkar inte ens bry sig. Åsa Myberg, målsägande efter Dan Myrberg. Nu är jag så trött på det här. Tänk om någon i Sverige kunde gjort någonting. men ingen vågar göra någonting. och ingen vågar säga någonting. och det är totalt knäpptyst i hela landet. Alltså, det är så otäckt. Jag skickar då en det här meddelandet från FNV till de här två kvinnorna. Jessica Alltså sekreteraren till generaldirektören och den här chefen för juridikavdelningen. För er kännedom, registrator har helt uppenbart inte fattat vad ni har sagt till henne, honom. Och det är ju så här att de går då och är jättearga för att de svarar fel men det är ju ingen jäkel som bryr sig. Alla spelar ju dumma huvudet för de har ju ingenting att säga. Eller rättare sagt ovillkorlig tystnadsplikt. De får ju inte säga något. Frågan är varför de inte ens en gång får säga att de inte får säga något. Är det också belagt under ovillkorlig tystnadsplikt? Ja, det här med tystnad. Tala är silver. Tiga är guld. Det är vad vi har lärt oss sen barnsben. Vi ska aldrig tala. En svensk tiger. Den tiger och den tiger. För Det har vi blivit fostrade att göra. Vi får inte prata. Vi har till och med en grundlag om ovillkorlig tystnadsplikt. Det är helt otroligt. Och Samtidigt ska vi låtsas att vi har yttrandefrihet. Hur går de två sakerna ihop? Jag ringde också Regeringskansliet och det var väl ett än värre samtal, eller flera samtal. Jag ville prata med Carl-Oskar Bolin, vår unga civila försvarsminister. Och då visade det sig att det är förbjudet att prata med ministrar i Sverige. I den demokratiska rättsstaten Sverige är det förbjudet att prata med ministrar. Men det tar vi tag i imorgon. morgon. Tack för att ni lyssnade idag. Ha det så gott så hörs vi vidare! Hej då!